Idag är det måndag den 13 maj, mitt i vårtiden, och idag har jag en lite tyngre dag. I alla fall känns det så här nu på förmiddagen när jag precis har vaknat och ätit frukost. Eller vi hade ju sol i helgen här och det kommer att fortsätta hela veckan. Och det är ju jätteskönt och så, men det kommer inte bli något uppehåll med molnigt eller regn eller sådär, vad jag fattar för. Men man får göra det bästa av situationen. Och ja, idag känner jag känner mig jättetung. Men nu sitter jag här med en vattenflaska och dricker lite vatten. En tjej som jag följer här på YouTube, som också har en YouTube-kanal som jag kan rekommendera om när ni känner er låga eller mår dåligt, så besök gärna hennes YouTube-kanal. Hon heter Savita Norgren. Att släppa alla sociala medier. Jag har inte på det speciellt ofta. Facebook, Instagram. Jag tar bort de sakerna. I alla fall just när jag känner så här. Jag tror att det är ganska vanligt med oss människor att när vi mår dåligt eller att vi har mycket tankar, så tror jag det är väldigt lätt att man sätter på de här sociala medierna för att dämpa de här jobbiga känslorna, att man liksom dämpar dem genom att, ja, men om jag tittar eller lyssnar på den, då går det här, då dämpar jag ner min känsla, för då gör jag någonting annat som huvudet får stimulera på liksom. Jag tror det är därför många av oss tar till det liksom, att ja, men jag går in där och det händer alltid någonting, då behöver jag inte tänka på det jag tänker just nu. Och man behöver inte ha meditation om man vill, man kan bara ha det tyst för sig själv och bara meditera. Kan också skriva av sig om man tycker det är bättre. Ett block, eller om du inte har någon skrivbok, så ta ett papper och bara skriv av dig där du känner inom dig. Vad som helst liksom. Skriv bara det på pappret. För det är också ett sätt att du får ur dig där du känner och tänker och så. Det är också en bra grej. Känsliga, vi som har svårt för att vara bland för mycket folksamlingar, alltså hela tiden, och alla pratar om olika saker, kanske prat hela dagarna liksom. Jag kan tycka att det är jättemysigt och trevligt att träffas, och det är inte det, jag tycker det är jättekul att träffas och ha kul och sånt som gör mig glad. För mycket liksom energier om liksom. Det kan jag bli väldigt känslig för, och speciellt den här årstiden när det är vår och så. Då ser jag till att ta mina meditationer här nu och lyssnar in något, för det passar mig bra. Någon annan kanske passar att skriva av sig, eller så gör man båda delarna liksom. Men jag rekommenderar verkligen, ni som vill, gå in och sök på Savita Norgren. Jättebra avslappningar, också väldigt inspirerade filmer liksom, och hon har mycket bra grejer på sin kanal, så gå in och sök på henne om ni känner så. Så kan det ju också vara så där att man har olika, med olika människor passar för olika människor, personer, så att skulle man känna att nej, men hon passar inte mig, så kan man ju prova med någon annan som mediterar. Det finns ju flera personer. Om jag ska gå på någon som jag tycker mest, som jag tycker extra mycket om, så är det Savita. Och just nu lägger hon faktiskt ut en film varje fredag på sin YouTube-kanal. Och hon finns även på Instagram om man söker på henne.
Så ja, hon gör filmer där också. Prova gärna det. Prova se vad som passar för dig. Liksom. Den här igår som firar mig i efterskott. Så jag fick en jättefin jordgubbsplanta igår faktiskt. Så hon var hos mig på förmiddagen. Och vi fikade lite, åt lite jordgubbar och grädde och sådär. Och jag ska visa jordgubbsplantan här. Igår och det var jättekul vi och sådär. Men efteråt så kände jag mig så himla himla trött. Inte för att hon tog massa energi på något sätt, utan det blir mycket när man vill prata om saker, man tycker man vill så mycket, man vill prata om allt möjligt och sådär. Och sen blir man så otroligt trött, och det blev jag efter den här dagen då, men kul hade vi. Nu när det börjar bli varmt så gäller det att man har den här vattenflaskan att fylla på. Man känner skolavslutningar börjar komma och det, liksom, det blir lite mer sommar på riktigt. Då känner jag, ja, men nu blir det liksom lite mer rakare på något sätt. Men, ja, jag tror många av er känner igen er som är vårdeprimerade eller högkänsliga. Allt är okej att känna. Den här mobiltelefonen är ju som en kompis ibland och man känner att ja, men den här är en trygghet att ha den och bara sitta och pilla på när man... Och visst, ibland kan det få vara okej att man sitter och pillar på den för att man har inget annat att göra. Men ibland så märker jag att nej, det är faktiskt väldigt bra att ta bort den. Och vara med känslan, för att du tar inte bort den. Du bara liksom, du trycker ner den och sen kanske den kommer nästa gång igen. Och så trycker man ner den. Jag liksom gör sånt du tycker om. Ja, men gå och simma då om du tycker det är skönt eller... Det funderar jag på att gå och göra, gå och simma lite. Men ja, nu öppnar de ju snart här nere på badet. Så att man kanske kan gå och simma lite då i början av juni eller slutet på maj. Jag vet inte. Och simma i Puttlabäcken direkt, det kan jag inte göra. Jag kan inte. Får jag min magkänsla, den säger att jag ska sitta och prata här med er. Liksom. Det säger den. Det var därför jag spelade in det här idag. Men nu, ja, nu ska jag väl ta upp lite i kattlådorna. För det måste jag göra. Och sen ska jag ska nog baka dadelbollar, tror jag. Som sagt, jag planerar inte för mycket, men dadelbollar och så ska jag nog... Ja, men jag ska ju ta en promenad till navet. Och nu har det helt plötsligt flera grejer jag ska göra så här, men... en grej i tag och inte för mycket, men jag vill bara rekommendera Savita Norgren, YouTube, kolla in hennes kanal. Så blir det bra, eller blir bra, oavsett blir det bra, men ja. Men gör en bra dag så gott ni kan, ni som är högkänsliga eller vad ni nu är, eller mår bra eller vad ni nu gör. Ha det gott, hej då! Tumma gärna upp kanalen och lämna en kommentar. Det hjälper mig väldigt mycket att få fler tittare och min film når ut till andra här på kanalen. Tack och hej!